Så Nockeby, då är det dags för Svenska Cupen, Landskrona Boys imorgon. Tänkte bara diskutera motståndet lite. Såg ni matchen mot Bunkerflo? Självklart gjorde vi det, och vi har analyserat dem så gott vi kan och titta på vad de gör bra och vad vi kan utnyttja dem på lite grann också. Det blir förlust med 4-1, och Boys ligger ju fyra från slutet i Superettan-tabellen och har bara vunnit en match. Det är ingen skrämselhicka direkt. Men vi vet ju om, vi kan ju, som vi alltid pratar om, derby, va? Och oavsett var man ligger, kanske till och med för serie, så är det ju otroligt viktigt för dem att slå så kallade storebror. Och det gäller för oss att ha rätt attityd och gå in för den här matchen stenhårt. Det var väl lite derby mellan Bunkerflo och Landskrona också, så att det var en tuff match för Landskrona, för Bunkerflo är mycket bättre än vad folk tror, och framförallt är de stora och starka, va? Så att, men vi ska väl göra så gott vi kan imorgon, så får vi se hur långt det räcker. Boys har ju en ganska namnkunnig trupp annars, så borde ju ligga betydligt högre upp i tabellen. Är det något särskilt man ska se upp med om man fokuserar på Boys? Ja, det är klart att vi ska göra det, utan att jag kommer tala om vad vi kommer titta på. Men de har en del jätteduktiga fotbollsspelare, så vi ska nog vara väl förberedda för att veta vad de kan göra bra. Så jag hoppas att vi kan få igång vårt spel och stå för spelet och förhoppningsvis också vinna matchen. Nu har ju MFF en del spelare skadade här, Junior och Dixon, en del tongivande. Hoppas ni kanske på att de är lite mindre rutinerade, men lite mer, att ni får lite mer hungriga spelare, mer motiverade spelare? Jag tycker att vi har motiverade spelare. Jag tycker att varje match, jag tycker vi visade mot Örebro att de som spelade visade jättefin attityd. Vi gör en, folk kan tycka att vi är tillbaka pressade, men vi fick matchen dit vi ville när vi spelade med en spelare kort. De satt bara långt mer eller mindre hela tiden, och det var väl inte långt ifrån att vi höll det. Tyvärr så fick vi ytterligare en spelare borta på en fast situation sen, och det är just där de gör sitt mål också tyvärr. Så att, men med lite större marginaler från våran sida så hade vi kunnat fått en trepoängare där. Men vi gör en attitydsmässigt, karaktärsmässigt en jättefin match mot Örebro. Men nu gäller det att ladda om inför den här matchen. Och det är klart att de spelarna räknar upp, de är inte aktuella imorgon. Och de som ska spela istället, det är klart att vi vill att de ska ta steget. Vad tror du på för matchscenario imorgon? Eller vad hoppas du på för matchscenario? Jag tror ju vi kommer att vara spelförande, det tror jag definitivt, och jag tror ju att Landskrona kommer att spela lite mer försvarsinriktat och spela på kontringar, det tror jag, och även också när de får fasta situationer försöka utnyttja.